Och hej och välkomna till Clasha med Frippe. Jag hoppas att ni mår bra. Och det är alltså den här kanalen som är din vän i Clash-mörkret. Så att vi har Super Dragon event. Men det är inte det vi ska prata om i den här videon. Så att vi går väl direkt in på det. Jag ska visa er hur man trear den här Fireball-utmaningen som inte är så svår egentligen. Så att det första, vården ska vara på ground mark. Så jag tänker helt enkelt att jag börjar med att förklara lite. Jag börjar med på de här två flankerna. En golem följt av två healers och alla superarchers. Sen recallar du dem, superarchers och healers, när den sektionen är färdig. Och gör samma sak på nästa sektion. Med en ny golem. Och gör en recall på superarchers och healers. Sen lägger vi in den sista golemen. Följt av resten av truppen. Jag ska visa er. Så. En golem. Två healers. Alla superarchers. Var redo med recall. Men vi ska ta hela sektionen. Måste ja, tas bort. Innan man tar recall. Så. Vi kan göra en recall där. För golem kommer fixa det där själv. Och sen sätter vi in dem när golemen har börjat tanka redan. Och så är det bara att vänta. Av alla såna här 3-star challenges så känns det nog som att den här, när man väl kommer på hur man ska göra, så är det den lättaste. Vi kan ta en recall där, att golemen kommer fixa det. In med golem, häxor, apprentice warden och lite mer ja. Också poison när CC-trupperna kommer. Man kan göra en frys på Town Hall. Och väl noga här. Vårdens förmåga ska vi inte använda än. Så att använd inte den för att ta CC. Du kommer klara dig utan. Eftersom vi har skyttar. Så att man kommer inte behöva den. Den kommer användas snart. Vi kan sätta en frys där. Så väntar vi. Tills Invisibility går igång. Så efter den, då kan vi börja klicka på vårdens förmåga. Så ska ni få se här nu. Varför den här basen inte är så svår. 3 star. Så det är så enkelt ni gör det. Följ de här råden så kommer du också klara den. Hej då, och om du vill att jag gör video med en speciell sak, skriv gärna i kommentaren. Så kanske jag faktiskt gör det. Jag kanske satsar lite på den här kanalen nu. Vi får se. Så lycka till. Hej då.